Där då. Välkomna till del 2 av grottans. Ja, härskare, vilket är jag. Och ni är med såklart. Nu ska vi äntligen bygga vår taverna. You'll still need a slaughter pan in order to keep your tavern stocked. But in a pinch, you can always drop some alternative meat into the grinder. Rooms will only attract a certain number of minions before becoming full. In order to attract more, you will need to expand them. Okej, så om jag vill ha mer av någonting. Nothing in this life is free, Underlord, and you'll regularly need to pay your minions for their hard work. Be sure to keep an eye on your reserves, for if you've not enough gold for their wages, they'll be swift to find gainful employment elsewhere. Fortunately, your minions will return some of their earnings by buying meals within your own tavern. What a delicious arrangement. Ja, nu ska vi vara lite hemska här. Eller snälla ändå. Vi kan ta han här. Vi har ingen mat i våran tavern. Så vi kan ju alltid göra lite. Build a larger vault, Underlord. Så, nu blir alla Something evil glada. stirs out there. Scouts, go find what the hell's making all that racket. Rally your minions to defeat these scouts once they breach your dungeon. Let's keep Sarusimov in the dark a little while longer. You should try using the lightning and heal spells to assist your minions in combat. Lightning will call down a thunderous bolt of energy, damaging and stunning a single enemy. However, it can only be used within your own territory. The health of minions is represented by petals surrounding their unit shield. Once no petals remain, a creature will fall unconscious and soon die, unless returned to its lair to recover. Heal will restore an injured minion based on their current health. The healing energies will be shared with other nearby minions if they are also injured. To have your minions ignore rally flags and remain focused on their current objectives, you can assign them to the peace band. They should be back by now. Ugh. Bar the doors. We wait for reinforcements. Look how easily your minions cut down these sappers. If I didn't know better, I'd say the Empire is woefully unprepared. Okej, så den där gör alltså att de inte följer efter rallyflaggan om de har den på sig. De är fredliga alltså. Tre stycken units ska jag göra det där med. En, två. Magikerna, de var inte så bra nödvändiga i strid. Så de kan vara kvar i biblioteket. Dismiss your rally flag to let your minions mend their wounds and return to work. Slap the rally flag to dismiss it and allow your minions to tend their needs. Absolut, jag ska bara slå ihjäl honom först. The Empire's Templar is their core foot soldier. Dim-witted and pure battle fodder for an underlord, despite his training in the barracks. Once minions are rested, you can leave them to their work or force them to train by dropping them in a barracks. Ni vet ju alla vart alla ska gå. Varsågoda. Finns det plats för alla här eller? Alla vill inte. Det måste stå två pers på en sån här. Det är till och med lite. Kom igen. Vi kan träna på det. If you
don't want to do something, you could at least vocalize it, underlord. Självklart. Jag fixar det. Så, varsågod. Nu ska vi besegra. Vad är det här då? Okej. Vi gräver ut lite. Letar efter lite hemligheter här. Allt möjligt. Det här var väldigt gött. Så, ta bort det. Så. Det tar så lång tid om man ska gräva allting. Så det räcker. Jag gillar tavernen, den var fin. Faktiskt, mysig. Här kan man sitta och äta. Korv, bacon. Eller kexchoklad. Lite tända ljus, lite gott vin. If any of your minions fall in combat, your workers will attempt to rescue them and return them to their lair, where they may rest and recover. Här borta, här är en hemlig gång. Se om du kan skynda på lite grann, min gode vän. Christian baklänges heter den här killen. Oh, nej. Du ska fortsätta gräva här. Åh, jag hittade något. Jag visste att det fanns något här. Vad kan det vara för spännande? Vad är det för något? Det är en låda. Ett frågetecken och lite taggar på. The enemy have breached the damn walls. Steel yourselves, lads. Jäklar. Oj. Det var inte så snällt gjort. Han åt som en normal människa. Men han kanske var lite hungrig bara. Ja, vart är mitt paket där? You've identified an artifact of gold. Activate it to bestow a large amount of gold to your vaults. Där är guld. Vi slår på den. Så får vi guld. Your coffers have been filled with additional gold. Åh, 25 000 guld. Det här ser jättebra ut. Det går jättebra än så länge. Då börjar det bli dags att infiltrera fiendernas lilla grotta här. Välkomna dem till festen, som de brukar säga. Men jag vill inte ha någon som inte går till strid just nu. Sådär, då får ni också vara med och festa lite grann med människorna.
De här är ju människor också. That's mine. Är det verkligen det, frågan? Kanske är demoner som har tagit över de här människorna. Feel his power. Det här känns inte som att det är några problem. Let's hope your vault is brimming, underlord. It is payday. Ja, det är löning. Ja, men de får väl ta betalt då. Det är väl deras rättighet också. Ja, vad duktiga de är. Det tar väldigt lång tid att ta sönder en sån här. The Empire's cowardly priestess supports her allies from a distance through her wholly misled beliefs in the goddess Kira. You'll often find her cowering in the archive and sanctuary. How does that taste? Nej. Gud vad elakt. Det där var superelakt. Vi har fått en ny trollformel. Prophecy. Prophecy will temporarily remove the fog of war in a small area, allowing you to scout the map and spy on your enemies. Build a larger vault, underlord. Ja, nej, men jag tänkte så här, varför ska vi gå runt här och lejla oss? Vi kör en rally direkt in där. Men grisen är så söta. Och här är han. Mästare över rostiga svärd. Samlare av skinande objekt. Han arbetar i barackerna. Extinguished. It Han var inte seems mycket att hänga i almost grannen. charitable to put him out of his misery. Well done, underlord. You're learning much faster this time. Ja, det var We've jättebra. barely even started, and you already have a notch on your belt. Well done, underlord. But there's no rest for the wicked. 2 inhibitors still stand between us and the mainland. But after your butchery of poor Lord Rusimov, I doubt they'll be as weakly defended. Tavern, det har vi fixat. Archives har vi fixat. Kultisten. The cultist is dark and studious, working in the archive to research sins, and in the sanctuary to initiate your rituals. In combat they are frail, but can support their allies effectively in larger battles. Ja, de verkar vara som lite support i alla fall, som vi har pratat om. Sapper, det är de här små dvärgarna. The Empire's sapper is their equivalent of your loyal worker, skilled in everything needed to mine out, claim, and secure a subterranean domain.
Naturally, your workers have significantly better manners. Ja, det är klart. Det är som våra impar fast de är goda. Fast våra impar är såklart lite mer väluppfostrade då. Templar. The Empire's Templar is their core foot soldier. Dim-witted and pure battle fodder for an underlord, despite his training in the barracks. Ja, det är deras fotsoldater. Och så prästinna. The Empire's cowardly priestess supports her allies from a distance through her wholly misled beliefs in the goddess Kira. You'll often find her cowering in the archive and sanctuary. Ja, deras prästinna är som våra kultister då. Fast de tror på en gudinna som heter Kira. Okej. Vi har knappt startat. Vi har redan smutsat ner din skjorta. Bra gjort under världsmästare. Men du får inte vila än. Vi ska fortfarande ta ner 2 stycken likadana pedestaler av kraft och magi. De finns längre in i landet, men efter din slakt av stackars kung Rosimov så tror jag inte att de är kapabla att försvara sig själva. Okej, vi hinner börja lite på andra banan. Vi kan kolla vad det är för någonting. You're making great progress, Underlord. You'll be back to your old self in no time. Yes! Our next target is the citadel of the intransigent dotard, Lord O'Theland. He's a dim-witted sort, and he seems to like marching his troops into an early grave. I'd say it's time to learn about traps. Traps, det är min grej. Du gör underbar förbättring under världsmästare. Du kommer vara det gamla jag på ingen tid alls. Men vårat nästa offer är kung Dotard. Kung Teland. Teland. Han verkar inte särskilt smart. Och han ska marschera sina trupper till en tidig grav. Nu är det dags för att lära oss om fällor. Welcome to the breach, Underlord. This stronghold was built into this chasm to safekeep one of the Empire's inhibitors. With its trained garrison, it's virtually impervious to attack. Fortunately for you, their commander, Lord O'Theland, is a vacuous sort who will throw his troops at your dungeon without strategy or order. I can think of no better time for you to learn how to build defenses for your dungeon. But to do this, you'll first need a foundry. Open the veins of evil and unlock it now. Ja, vi ska göra någonting där vi kan bygga saker. Typ fällor och sånt, tror jag. Så foundry heter det. Foundry unlocked. Build one now and your minions will be happy to create defenses for your dungeon. You have discovered a gateway. Okej, som sagt, vad behöver vi först? Vi behöver någonstans att bo. Den här måste jobba lite snabbare. To plan your dungeon, why not use the prophecy spell to clear the fog of war and scout the surrounding terrain? Ooh. You've discovered a gold shrine. You need a larger vault. You'll need an archive and cultists in order to research that artifact. Det här var smart faktiskt. Vi kan använda den här spellen för att kolla hur vi ska bygga våran lilla mästerhåla. Det är som...
inte så mycket plats att bygga på. If you're short on workers to do your bidding, cast the summon worker spell to create more. However, every worker after your first 5 will lock a portion of mana. If you end up with an excess of workers locking your mana pool, you may dismiss them by dropping them onto your dungeon core. It's all right. They won't feel a thing. Ja, vi kan som sagt göra Summon mera worker arbete. will create an additional worker for you to command. Each worker summoned after the first 5 will lock 50 mana. Workers can only be summoned within your own territory. If you find yourself with an excess of workers, you can always drop them onto your dungeon core to dismiss them, releasing the locked mana. You've claimed a gold shrine. Your workers can be a mindless bunch, and will continue to claim territory until you command them otherwise. Use impasse flags to limit their movement. Impasse has 2 modes. One to prevent your workers from claiming beyond the marked area, and another that will prevent them from travelling over the tiles completely. To dismiss an impasse flag, simply give it a slap. Or right-click the icon to dismiss all impasse flags at once. Okej, vi kan göra en flagga så att de inte går in i fiendeland och sånt där. Alltså där de inte får vara helt enkelt. Okej, nu ska vi försöka bygga rum här då. Lite mat till dem. Så, varsågoda. Lite guld, ett guldrum behöver vi sen. Här kan vi bygga ett litet rum. Här kan man bo. Your vaults cannot store any more gold. Här kan de få träna. Och här, här kan vara A matrummet. cultist has entered your dungeon. Ja, hade de... Nej, vi har byggt bibliotek och det där ska bli träningsrum. Och här kan vi bygga matrum. Så. Så. Träningsrum. Barack. Så. Vi behöver ett guldrum också. Vad har vi här? Här kan vi bygga. Och här kan vi bygga ett stort rum. A gnarling has entered your dungeon. Bygger vi här tror jag. Oj, det var dyrt. 14 000 guld. Vi börjar med ett litet. A chunder has entered your dungeon. Attracted by the foundry, this gassy creature will joyfully launch the fetid contents of its stomach to attack. Your other minions would do well to stay a few steps back. Han verkar jättegullig. Så otroligt hängiven liten krabbat. Your minions' needs are not being met, underlord. Build them the basic rooms they require. Ja, här får de sova då, antar jag. Där får de sova. Och här 3 och så 4. 3 gånger 4. Så, varsågoda. Tung, tung. Och så där får de sova. Där får de läsa. Här får de dricka. Där får de jobba. Där får de träna. Open the veins of evil and unlock the blade lotus. Så, varsågoda. The vault will store your hard-earned gold when your dungeon core can no longer store anymore. Each tile will store 1,000 gold, meaning the room is effective at any size. Så. Nu har vi byggt alla rum. Och här har vi någonting. Och låsa upp. Blade lotus. Bladlotus. Svärdslotus. Klinglotus.
Den kommer hugga och sticka och slå iväg fiender när de kommer nära. You've identified an artifact of joy. Activate it to improve the mood of your minions and drastically reduce their need to eat or sleep. Skifta till den här om du vill att den ska sluta. Okej. Blade Lotus unlocked. The Blade Lotus is a spinning flower of destruction that tears nearby enemies into shredded flesh as it pushes them away. To build defenses for your dungeon, you need simply to lay their blueprints upon a claimed tile. Your minions will work to craft defense parts within your foundry, which will then be ferried off by your workers to construct them. Select the Blade Lotus and build it upon the flashing tile. Okej, jag tänker att vi gräver ut allt guld här. A Chanda has entered your dungeon. Och så gräver vi ut lite runt här. Och sen så, det här är en gold shrine. Det finns hur mycket guld som helst i den. Och så gräver vi en liten skattkammare runt här den, så de bara kan stå där och köpa guld liksom. Gräver upp här lite. Och sen ska vi bygga en fälla här. Men jag tänkte att vi spara tills imorgon då, så avslutar jag här. Spara. New save. Dag 2. Världens härskare. Guld och fördärv och fäller och fäll. Nej, alltså. Jag måste köpa ett nytt tangentbord. Det är lite trasigt. Spara. Grymt. Tack så jättemycket för idag allihopa. Så ses vi sen. Jag kommer spela Gears Tactics som vanligt. Och på kvällen sen så kommer jag spela Mountain Blade, Bannerlords, DOS. Så ni får jättegärna lämna en kommentar i kommentarsfältet. Följa om ni vill, prenumerera om ni vill. Och det här är Mau Kapau, dubbel wow. Ut och klar för idag. Sayonara.